Hej och välkomna till en serie korta filmer producerade av Export Music Sweden om den elektroniska dansmusiken, dess utmaningar och möjligheter. Var befinner sig scenen idag efter nästan 2 års pandemistålbad? I det här avsnittet ska vi fokusera på det vi valt att kalla dansmusik och politik. För pandemin har ju varit en sak att kämpa emot, helt klart. Men den här scenen har haft ganska mycket motstånd att tampas med redan före corona i form av danstillstånd, lagar och regler, lokalfrågor och en generell uppfattning om att dansmusik är någonting enbart hedonistiskt. Man ser på den som något som inte riktigt är en del av resten av kulturen i Sverige. Vill man ha klubbar där folk dansar i en stad, liksom, vill man att det ska finnas konsertlokaler, liksom, så då är det ju en helt annan fråga på en annan nivå. Liksom. Och att säga, ja men det här punktinsats som har gjort liksom, coronastöd, det har ju faktiskt funkat bra tycker jag. Det kan man också jämföra med folk i andra länder. Liksom. Där det inte varit på samma sätt. Så vi har ju definitivt varit lyckligt lottade att folk liksom, det ändå har ansetts att det är värt att satsa på kulturen i det här. Om vi ska ha någon form av kulturpolitik under den här tiden så tycker jag åtminstone att den borde se på dansgolv och på konsertlokaler som en liksom väldigt viktig plats för all musiks fortlevnad. Återigen, det är på dansgolvet som alla stora musikaliska genombrott har skett de senaste 100 åren. Och det hoppas jag att de som är in charge ser och fattar. Where we're in a very tricky position in Dublin at the moment is that the head of property development and planning is also the head of culture. So that's a huge clash of interests there. In my view, those two people, they should be two different roles, and those people should be grinding against each other. They should not be the same person. So I think it is important that we start to think more about how to have representative within the government that can actually explain and give a fresh, direct, real view of our scene to the government, so they start to understand that it is not just a bunch of people dancing in a nightclub. A lot of governments are going to be underestimating voters over the next few years, but it'll be, beyond any type of doubt for anybody that you would have to vote a government like that out who are trying to work against you in this way, that are valuing every other sector, every other community except ours, and I'd be happy to vote them out if they don't help us. Det är extremt svårt att starta en klubb här. Att få 3-tillstånd, jättesvårt. Få 5-tillstånd, ännu svårare. Du måste servera mat, du ska servera alkohol. Vi har ju den långa historien om danstillståndet som nog är unikt för Sverige. Det är farligt för att om man dansar bredvid varandra så kan man stöta in i varandra och så kan det bli bråk. Jag menar, it doesn't make sense. I can already see like there's so many talented people out there who never really get a chance to prove themselves and to like grow as an artist, like a common development in like the modern scene. Social media has such a big influence also on the whole scene, and it's barely impossible as an artist to become popular if you don't have social media. There's only like a few exceptions out there. So I think that's also super dangerous because back in the days it only used to be about the music and about the performance, and now, yeah, apparently it can also be about how many followers you have on Instagram. Vem är klubben till för? Vem får känna sig inbjuden? Vem får känna sig delaktig? Liksom? Och för det är inte helt självklart. Liksom, för mig är klubben och dansmusik handlar om någonting inkluderande och någonting där man bjuder in alla. Liksom. Det är inte en så här stängd. Vissa musikgenrer kan ju vara väldigt stängda och ha sitt och man vill inte ha in. Men för mig är dansgolvet det mest demokratiska och det mest öppna och inbjudna, och alla ska vara välkomna, och det där kan nog glömmas bort. De klubbar vi har, de kanske safear, de spelar house och techno för att man vet att det går hem eller vad det nu kan vara.
Det jag önskar är ju att man hade kunnat lyfta klubbkulturen och faktiskt ha kvar alla de här musikproducenterna och DJsarna som finns här. Och skapa möjligheter för dem att spela i Stockholm till exempel eller i Sverige. Och kanske ha flera mindre klubbar. Alltså, varför finns det inte en drum and bass-klubb, en garage-klubb, en hiphop-klubb? Det är fortfarande väldigt svårt att driva en legitim nattklubb i Sverige. I princip varje europeisk mellanstor stad, i vissa länder även småstäder, då tänker jag på England, Tyskland och så vidare. Frankrike, Italien för den delen. Varje liten stad i de här länderna har åtminstone ett ställe som fungerar ungefär så här, att det är en liten källarlokal med ett jättebra ljudsystem och en bar och jättebra lokala och internationella DJs som spelar där sig varje fredag och lördag. Och det kanske kommer 300-400 entusiaster och håller scenen vid liv liksom varje helg. Det finns inte i Sverige. Det är omöjligt att göra ens i Stockholm idag. I Stockholms innerstad till exempel har det ju funnits klubbar och konsertlokaler historiskt sett. Och just nu finns det inte så mycket sånt kvar liksom. Och det man har gjort är ju liksom flytta saker till slakthusområdet, men det är ju en så här ganska uppenbar gentrifieringsprocess. Att man har saker där just nu, sen kommer det byggas bostäder, då är det ingen som kommer vilja ha en stor klubb. Även om man säger det nu att det kommer vara jättefint att ha, så finns det ingen i världen, i den här stan i alla fall, som kommer vilja ha en klubb som granne. Då måste man liksom flytta saker ett snäpp längre ut och liksom, då blir det ju automatiskt mer svårtillgängligt liksom. Det är ett jättestort problem nu för konstnärer till exempel, för man har byggt bort alla ateljéer och man bygger bostäder och kontor och sådär. Och då förstår inte jag riktigt, när ateljéer och studios försvinner, då förstår inte jag riktigt hur man har tänkt att Stockholm ska se ut då om 20 år. Vad vill man att det ska vara för stad? Det blir inte en rolig stad om folk bara bor i stan. Det finns ju ändå publik. Som sagt, den här typen av verksamhet går runt i mindre städer än Stockholm i Europa. Och den här typen av musik är populär i Stockholm. Och det finns en stor tillväxt bland publiken. Men på grund av ekonomiska och politiska förutsättningar går det inte. Det har dels att göra med lokalhyror, men också i allra högsta grad med det regelverk som potentiella arrangörer möts av. Alkohollagstiftning och så vidare. Bestämmelser kring hur mycket säkerhetspersonal man måste ha på ett ställe, bestämmelser kring hur man måste ha ett restaurangkök, det måste ha en fettavskiljare. Det är liksom jättemånga regler som tydligt är skapade för en annan verklighet än den som den lilla initierade dansklubben rör sig i liksom. I think what's good at the moment is that we do have probably more people into electronic music than ever. That's really, really good. But unfortunately, that is not mirrored by the amount of spaces that we really should have, you know? So what I'd like to see is more people within the industry or within the scene that actually have money to invest in clubs for them to actually set up clubs, you know? There are a lot of people in the industry who are getting really, really rich in terms of where things have gone in the last 5 to 10 years when we've moved to this big room festival experience for dance music. There are a lot of people that are making a lot of money, and I'd love to see some of those people invested back into the scene. Jag hade önskat att man faktiskt såg på elektronisk musik som, det är inte bara klubb och fyrtakt och droger och någon DJ, utan det är faktiskt så att mycket pop, elektronisk, rap, du vet, så det är ett sätt att göra musik som sträcker sig långt utanför klubben, och det är någonting som jag önskar att man hade kunnat lyfta som en naturlig del av kulturscenen mer.